Om generaldirektör Roberto Majorama varit chefsläkare under pandemins första månader, hade hans famlande svar på reportrars frågor varit förståeliga. Men han jobbar på Trafikverket. Han behöver inte hantera ett okänt, dödligt virus utan ansvarar för järnvägstrafik, ett transportslag som funnits i Sverige sedan 1856. Men när TV4s Nyheter, efter en vecka med bland annat rikstäckande tågstopp på grund av IT-problem, frågade honom om han kunde garantera att tågen skulle gå i helgen, svarade han, det är alltid svårt att säga att man kan garantera någonting. Men jag kan garantera att vi gjort allt vi kan. Folk ska alltså behöva hålla tummarna för att tågen ska gå. Ja, så illa är det. Sedan decennier, och de politiska åtgärder som vidtagits för att få ordning, har inte fungerat. Regeringarna Reinfeldt och Löfven införde ekonomiska piskor som skulle få Trafikverket och järnvägsföretagen att skärpa sig, jobba förebyggande för att undvika kostnader. De har inte funkat särskilt bra, konstaterar Riksrevisionen i en ny granskningsrapport. Kvalitetsavgifterna, som infördes 2012, innebar att den som orsakar en försening ska betala för sig. 2018 infördes regressrätten, i syfte att minska förseningar som beror på driftledning och infrastruktur. Ett problem med kvalitetsavgifterna är att järnvägsbolagens följdförseningar inte omfattas av piskan. Därför betalar Trafikverket mer i kvalitetsavgifter än företagen, trots att företagen orsakar mer förseningar. Ett annat aber är att de avdelningar inom Trafikverket som är upphov till förseningsproblem inte belastas ekonomiskt som de borde. Mycket av pengarna betalas av Trafikverkets centrala pott. Inga incitament, alltså. Herr Majoramas myndighet framstår som inkompetent. Riksrevisionen konstaterar, och inte för första gången, att Trafikverket saknar tillräcklig kunskap om anläggningens nuvarande och framtida tillstånd. Verket kan alltså inte tillräckligt om sitt eget fögderi. Dessutom har myndigheten inte analyserat vad förseningarna kostar i straffavgifter. Det har heller inte gjorts några ordentliga utvärderingar av effekterna av de förbättringsåtgärder man har vidtagit. Om Trafikverket varit ett sjukhus hade ingen vetat hur många patienter som varit inlagda eller om medicinsk utrustning fungerade. Man hade givit de sjuka mediciner utan att kolla upp om de funkade, inte brytt sig om att analysera varför väldigt många patienter tycktes dö hela tiden. Men ett sjukhus lett av en svensk regering är heller inget att stå efter. Kvalitetsavgifterna har 10 år på nacken, regressrätten snart 5. De har inte lett till minskade förseningar, men har Sveriges regering försökt ta reda på varför? Nej. Inga uppföljningar, inga utvärderingar. Trafikverket har inte gjort allt vad vi kan. Det har inte regeringen heller. Så länge det fortsätter så, fortsätter tågen att inte gå.